Jag kan knappt läsa, men Lena Nyman kan bli större än Alf Sjöberg. Risken finns att hon är ett geni, eller är det bara Sjöbergs förtjänst? Hur stor förtjänsten är regissörens? Om man talar... Får jag säga något? Ja, gärna. Det är du som... Nej, men om man talar om Affe. Ja. Affe Paffe King Kong kallar jag honom för. Ja. Men, alltså, han är min teaterpappa. Mm. En hopplös jävel. Men så jag som man blev fullständigt vansinnig på. Men som man älskade så enormt, alltså, för han hade liksom en mänsklig generositet som var, och så kunde han bjussa, göra riktigt bjussa på teater. Eller hur? Tyckte du också han var så där envis och styrig? Och... Envis tycker jag absolut att han var. Var det hans medel att få fram det han ville? Han visste ju precis vad han ville ha. Och det var väldigt bra, om man då passade in i hans bild så var det jättebra. Och jag är säker på att Lena gjorde det i allra högsta grad. Men jag tror att Lena skulle ha klarat sig ganska bra ändå faktiskt. För att någon större personinstruktör var han väl inte. Men däremot så gjorde han ju... Jag menar, han satte ju upp teaterpjäser. Men mig gav han också så mycket självkänsla. För just det tolvskillingsoperan så sa... Då skulle jag sjunga för första gången i mitt liv på scen. Och sådana här berömda nummer. Mm. Och så hade han dessutom gjort tolvskillingen som den var från ursprungs... Så att jag skulle sjunga den som jag kallar för Ett skepp kom lastat. Den heter inte det. Mm. Men det där Ett skepp i vänt i segel. Ja. Och den sjöng Lotte Lenya. De ändrade på det i Berlin därför att Lotte Lenya sjöng så bra. Mm. Så den skulle egentligen ligga på Sjöröver Jenny. Ja. Och sen när vi hade jobbat några dagar så upptäckte jag... Så sa jag till Affe så här... Men du, det här är ju alldeles fel. Du står att jag ska sjunga Ett skepp kom lastat. Det är ju alldeles fel. Nej, sa han, det är alldeles rätt. Nej, det är alldeles fel, sa jag. Nej, sa han, det är alldeles rätt. Och sen så började jag börja fatta det, så sa jag till honom så här... Det kan inte jag. Jag klarar... Då sa han bara så här till mig. Jo, det kan du. Och det kunde du? Ja, jo, men det blev ju fantastiskt. Du har aldrig... Sådär. Ja, men du har aldrig fått såna recensioner som... Nej, du fick den gången. Men jag tycker faktiskt att Affe liksom bar mig på sina händer då. Och bara... Nej, inte personinstruktör, men... Men han gav mig så mycket kärlek och så bara sa han, jo, du kan. Och det tycker jag var en sån fantastisk start i sitt teater. Men är inte det en slags personinstruktion det också? Naturligtvis är det det. Ja. Naturligtvis. Tycker du att en regissör, är det din erfarenhet, kan få fram saker som skådespelaren till själv vet att han har? Ja, i allra högsta grad. Alltså... En bra regissör för en skådespelare, det betyder väldigt mycket, tycker jag. Jag håller på regissörer. Ingmar har också regisserat i Vildanden till exempel. Det var också, förmodar jag, en upplevelse. Därför att där blev också resultatet så helt fantastiskt. Och man säger ju där till exempel att huvudpersonen i Ibsens Vildanden är egentligen Hjalmar Ek. Vad heter han? Ekdal. Ja. Men Ingmar Bergmans Vildanden, där var Hedvig huvudpersonen. Och det var genom Hedvig som tragedin kom fram. Så skrev flera recensenter också. Men då var... Jag menar, om man säger så är inte Ingmar Bergman något speciellt dålig regissör. Nej. Men han gjorde en fullständigt fantastisk grej då, tycker jag. Det var... Max von Sydow och jag hade en scen där liksom lilla Hedvig då bryter ihop för man fått höra liksom hur allt elände och allt sådär.
Och Max gör en väldigt komplicerad människa och sådär. Och som får för sig att det blir jättebra om den här lilla flickan skjuter det enda som hon älskar, sin vilda anda. Mm. Och så, varje gång vi kom till den där scenen så sa jag till Ingmar så här, det känns så himla fel. Mm. Och han ville bara, jag skulle bara sitta i en stol och tårarna skulle bara börja flöda så här. Och jag tyckte, nej, och det kändes bara, då sa han så här till Max och mig att, nej, låt bli det. Vi glömde, vi struntar det här. Lär er läxan. Rapa läxan bara. Och så pågick det här liksom då. Och så efter 3 veckor eller något sånt där så kom Ingmar. Så såg han ut som en jultomte. Och så sa han så här, nu vet jag. Och då hade vi en framscen som skulle föreställa vinden. Som var ut mot publiken så här. Och så sa Ingmar så här till mig. Så här. Och till Max. Och då hörde man i publiken så här. Och det att bryta mitt i det där, ta oss på den där rundan, det är liksom regikonst, det är genialt faktiskt. Ibland blir kasten ganska tvära i de här programmen och nu ska vi göra ett sånt. Ja, det var ett tvärtkast också. Oj, ett till, ja. Minns man alltid sin första stora kärlek? Inte Sven Andersson, alltså. Sven Andersson? Nej, det klarar inte jag. Vilken menar Sven Andersson, vem är det? Berätta. Han som jag var kär i när jag var 7 år. Ja, han heter Leif Andersson. Du har glömt lite, han heter Leif Andersson. Ja, du kan sätta dig på andra sidan bara. Du blir gärna så svartsjuk så du mördar. Nej. Jo, det är säkert. Det här är vår. Vi var kära i honom bägge två. Du kan Kitten. Ja, jag vet. Jag vet. En gång har du berättat för någon som vi har talat med att jag gjorde Leif till tvilling i mina drömmar så att han skulle räcka både till Kitten och mig. Ja. Nej, fast jag sa inte på sånt där jävla mål. Nej. Jag... Och så har vi fått reda på, Lena, och så har vi fått reda på att du sa så här: min första stora kärlek hette Leif, nu tar jag det på mitt mål. Jag dagdrömde om hur vi gifte oss. Jag i lång vit klänning, krona och hela köret. Medan Leif fick gifta sig i ollen som han alltid hade på sig. Ja. Han har den med sig. Och den vill jag gärna överlämna till dig. Du fick inte mig, Lena, men du får den. Nämen. Ja, Sven heter alltså Leif numera. Det heter han du också. Dessutom nej, men jag sa fel. Ja, Sven. Jag var orolig. Ja. Han heter, jag tänkte om det var någon annan på den tiden. Ja, minns du att de här två flickorna var galna i dig då? Nu 7 år sa han. Hade han ingen aning om? Inte. Jo, det hade han. Så det visste han. Visst. Ja. Jag hade svårt fördelare. Ja. Jo, då. Han var nog lika kär i oss.
Säkert. Ja, hur minns du någonting redan på den tiden av Lena när det gäller hennes skådespelartalang och vilja att framträda och uppträda? Han minns, det enda han tror jag han minns är att jag hade så här tjocka glasögon och kallades glasögonorm. Nej då. Det har han inte sagt någonting. Nej, det har han inte sagt. Jag kommer faktiskt ihåg ifrån första klass när du hade avslutningen och du gick runt med en liten korg och jag tror det var blommor i den och sjöng. Nej. Jo. Kommer du ihåg det? Inte har jag gjort det. Lite Eliza, en tidig Eliza. Nu är man urgammal. Jag är platschef i Spånga för ett elföretag och Kitten jobbar i reklambranschen. Kitten, jag måste fråga dig en sak. Din vänskap med Lena var det lite längre än kärlekssagan mellan Leif. Det var mycket Leif. Betydligt längre. Ja, just det. Och, du, och ni var omväxlande tuffa brudar i jeans med nitar och grisskärt läppstift och allt vad man har hört. Uh-huh. Och så var ni kulturella ibland. Hur var ni då? Ja, vi fick såna här kulturella rytter, vi läste dikter. Oh. Hon pratade alltid så här tyst. Ja, men det... Jag har fått tolk på två gånger. Nej, det kunde prata i munnen. Men hon lever, hon har fastnat. Vad sa du nu? Jo, vi läste dikter, vi läste Hjalmar Gullberg och vi lyssnade på klassisk musik och vi sprang på operan. Och så hade vi veckad kjol. Men rätt var det var ni nitade jeans igen? Ja, så blev det jeans igen. Hur länge var perioden då? Ja, det var väl någon månad då. Minns du det här? Ja, nej, men vi bodde ju praktiskt taget på operan. Ja. Därför att Kittens pappa hade såna här koakolors. För hon är nämligen såna här överklasser. Ja. Han hade såna här. Så vi bodde ju i den logen nästan. Och grina oss igenom 150 operor. Ja, jo då. Och skrattade och fnittrade. Och så alla bredvid. Och så fick man bara höra. Sen blev vi hysteriska också. Om vi hamnade på till exempel en Wagner-opera, va? Mm. Som är 7 timmar eller något sånt där. Då efter 3 timmar var ju vi så fnittriga. Så att vi, och då bara, hörde man bara att det slog dem på vår lår. Så. Det enda man fick höra. Parallellt med strävan att komma in på scenskolan så kom Vilgot Sjöman-filmerna in i ditt liv. 491, ni fick en gul och blå. Och utan att du fick så mycket ut av dig själv så lär det fortfarande vara de svenska filmer som har spelat in mest pengar i utland. Nu frågar man sig varför det blev sån uppståndelse kring detta. Kanske sprängdes ändå någon slags vall. För den här bilden som vi har här, den väckte stor förfäran. Börje kommer börja också! Ja, nu kommer Börje! Han kommer. Okay. Ska vi göra ett litet brott här då? Får vi göra ett brott här då? Ja, han har inte kommit, han har missat planen. Nej, han inte. Jag förstår precis. Nej, det är... Det var ändå värre än så, därför att det var ingen plan. Men vi kan köra vidare och prata lite grann. Vet ni ungefär när han kommer? Nej. Aldrig, han åkte till Köpenhamn istället. Ja. Ja, dit ska ni senare. Ja, jag vet. Ja, just det. Vad du honom kan man inte umgås med. Nej, men var har du micken någonstans då? Han har väl ingen mick. Vad ska han ha mick? Han har så bra röst. Ja. Jo, här ligger någonting där. Här ligger någonting. Ja, det ligger en flaska whisky. Ja, det fick jag på luken. Vem var det, piloten som gav dig whisky? Ja, piloten gav mig. Vad var det? De kommer bergbomben redigera det här programmet efteråt. Nej, inte tar vi av något sånt här. Låt honom bli av med halsduken. Ja, så fick du, vilket flygplan var det du flög med? Det är helt privat. Men alltså, jag får inte dricka någonting, så alltså, du får det här av mig. Jaha. Och jag är ju flygrädd, så jag borde inte ha varit med i det här programmet med Sven Lampell som motvikt. Jag har svettat och när han såg det sa han, kom ett tag, sa han. Nej, för fan, jag rör mig inte i stolen, sa han. Han kom till mig.
Så jag tänkte att jag skulle bjuda Lena på en liten. Vill du ha lite mer? Du har ju slutat, det har man ju hört. Ja, det kan väl inte... Spelar man Jeppe på berget och har Vanille här? Jag har hört... Det bästa skivbolag jag har. Jag har det är bara en giftig röding som sagt. Jag har hört talas om att man i Jeppe på berget frågar varför Jeppe dricker, men nu är det Nilla här som tar sig en jäkel. Ja, ni ska spela den i Köpenhamn ganska snart, i februari 19-20 till 22 ja, och sånt. Ja, just det. Fem föreställningar. Det är som att ta med sig bananer till Jamaica lite grann, är det inte det? Ja, spela den i, ja, precis. Ser ni fram emot Jan det? Jan är här. Jan här. Det visste väl piloten och så han tar det här. Ja, Jan... Då ställde du in SAS-planet 26. Ja, just det. Och då tänkte jag, jaha, det var Janne som skulle ha kört det. Men Janne är inte trafikflygare, va? Din Janne Lundström? Numera. Jag ser han det. Före detta... Stridsflygare. Har du varit uppe? Vi säger att jag delar lås med Karin Kavli. Ja. Och hon säger alltid till mig, så här, när hon kommer så här, ja. Hur är det med stridsflygaren då? Och du har det bra med stridsflyga. Han är här. Han är här i kulisserna och tar emot dig efter. Ja, vadå hemlig? Vadå? Jag försökte tidigare börja visa en bild av dig och Lena här. Och den kan vi hoppa nu. Vi kan ta den andra som du pratade om istället när du hoppar i vattnet. Hoppa i spat, ja. Och då undrar jag... det blir sånt liv om den här bilden. Den blev ju föremål för... Fel rumpa, ja. Arthur Lundqvist sa, ska man klä av sig på film, ska man åtminstone ha en attraktiv kropp. Och en filmrecensent i Arbetet sa att han efterlyste en intellektuell kropp. Mm. Lena Nymans är själlös och lite dum. Har du en dum kropp? De sa ju det, men så skrev de också dessutom så här... Ska inte denna underbara pojke Börje Ahlstedt, kan man inte ge honom en vackrare flicka att spela mot? Finns det ointelligenta kroppar? Finns det intelligenta kroppar som Arthur Lundqvist? Ja, Arthur Lundqvist och jag hade världens fight. Alltså. Och 10 år senare så sa han till mig så här, han ångrade faktiskt ganska mycket att han hade sagt det där. Jag tycker inte att det finns det. Nej. Ni har spelat väldigt mycket ihop, Börje. Vad har du för intryck av Lena som skådespelarkollega? Nej, säg inte så. Det tar jag aldrig slut. Nej. Hur lång tid programmet är kring? Ja, vi får se. Ja. Nej, men jag upplever Lena som en arbetsskygg, genialisk... gräddbakelsen. Det täcker allt. Ja. Plus att det är bland det roligaste. Nu beundrar Lena så kolossalt. Är hon, när man ser henne så här vild och härlig och spontan, så har man en känsla av att... Vild och härlig spontan? Ja, det tycker jag du är. Är hon disciplinerad när hon... Åh ja. Lena är bara skenbart arbetsskygg. Ja. Har man en så rik talang så behöver man liksom inte hålla på så ambitiös, va? Ja, till exempel Lenas replik är så klar, va? Och det går liksom inte att ta efter. Har man det så har man det inte. Jag kommer ihåg, vi var i Oslo och filmade Ronja Rövardotter. Mm. Och då skulle Lena och jag åka till en fest och vi lekte att vi hade hästar i bagageluckan i taxin. Så får vi bara... Nej, det kan vi inte berätta. Det går inte, va? Alltså, gör inte det. Jo, nej, men då måste man illustrera. Alla vet nu att vi gör det på då måndag. Då är du taxichaufför. Vi kan klippa om du blir för in. Då är du taxichaufför. Ja. Ja, men då vill jag höra gage. Om man ska spela, då får man mer pengar. Ja, det får jag också. Ja. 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 Stopp. Hej. Kan vi åka med dig? Ja, visst. Vill du öppna luckan? Vilken lucka? Bakluckan. Ja, okej. Hästarna. Kom. Hopp. Kom. Hopp. Ska
ska ni ha ner alla hästarna här? Men apropå replik, då sa jag hopp, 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 hopp. Och chauffören, jag tänkte titta på mig och tänkte, vad fan är det frågan om? Men så sa Lena med sin replik, va? Inför fan, då hoppade hästarna. Så det är skillnad på replikföring, va? När vi sen spelar ut dem igen så tittar chauffören på mig som att jag hade ingen idé att du försöker, va? Så jag sa kvar när de här två hoppar ut. Börje, stanna kvar här hos oss i närheten medan vi kastar oss vidare i Lenas liv med ett klipp ur ett stycke tv-teater som skulle öppna ett helt nytt arbetsfält för dig. Helt nytt. Birger Sjöbergs Kvartetten som sprängdes. Birger... Ja, ja, ja. Ja, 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 Birger Sjöberg. Ja, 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 förlåt. Ja. Här är jag jättesöt, tror jag. Va? Va? Det står fröken och drömmer. Åh, god dag. Är det ni nu igen? Ni kanske vill titta på strykjärn idag med? Ja, gärna det. Har ni fått några nya modeller sen sist? Nej, det har faktiskt inte hänt någonting på strykjärnsfronten sen igår. Jag skulle ha en halv meter silkespunnen koppartråd. Har ni det? Jo, visst. Ett ögonblick. Alltså, fröken är intresserad av film? Ja, sådär. Skulle inte vi kunna... Får jag bjuda er på bio ikväll? Röda kvarn. Ja, klockan 7. 5 i. Ja, tack för tråden. Vad blir det? Det blir 4 öre. Det är jämnt. Regi och manus, Hasse Alfredsson. Är han här? Ja, det är Hasse! Var ska jag sitta? Ja, ja. Stäng av, kom. Plötsligt kom jag på att vad du så. Du hittade vad du har tagit fram på den där titeln Glaset göra. Nej, nej, det var inte riktigt så. Nej. Visste du också om det här? Jo, jag visste det. Din jävel! Men vad skulle man göra? Vad skulle man göra? Ja, ja. Nu är det som det är. Med eller utan hjältar. Ja. Och med eller utan hästar. Ja. Nu kom vi ju in på revy här plötsligt. Varför upptäckte du, och hur upptäckte du plötsligt att... Hur kom vi in på revy genom Kvartetten som sprängdes? Ja, det var så. Ja. Ja, ja, ja. Det är inte precis någon revy. Men, ja, nej, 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 nej. Ja. Men det var då du kom på idén att Lena skulle... Nu sa du något jättedumt. Vad sa jag då? Vad sa jag då? Du var inte speciellt intelligent i din frågekonst. Nej, men vad sa jag? Ja, nej. Nu går vi vidare. Ja, det här klipper vi inte bort. Ja. Allt nog. Det var väl så att att Lena var med här i Kvartetten, då blev vi bekanta med varandra. Och då tänkte jag att där har vi en mycket bra revyskådis som också skulle kunna göra bra låtar och sånt. Men hade du någonsin spelat revy, Lena? Nej. Vad tyckte du om det här förslaget att du skulle spela revy? Nej, jag tyckte... var enormt. Och jag har aldrig varit så rädd i hela mitt liv. Nej, men därför, jag hade ju stått på liksom Dramaten där folk är snälla och vänliga liksom och vet att de ska sitta där i 3 timmar och plågas. Du tycker inte du var särskilt snäll i din replikkonst. Är inte han snäll och vänlig? Vad menar du med det? Nej, men då, publiken, alltså, publiken, jaha. Och jag menar, men sen så flyttas man över till en krog. Och där folk är liksom suttit och tagit såna järn och gör hela tiden. Och de blir alltså, de uttrycker sig, de är kritiska mot den på ett helt annat sätt. Direkt så där. Ja. Mm. Plus att på Dramaten så har man alltid en sufflös och sådär som talar om för en vad man ska säga. Och, man, och så med Hasse Tage då första gången.
Så först var det en akt där vi allihopa var så här och juxa. Ja. Och sen, men sen så var det en andra akt och vi hade varsitt eget nummer. Då hade jag ett nummer där jag stod fullständigt solokvist på scen 10 minuter. Mm. Inte en sufflé så långt ögat når. Men där är mitt 800 berusade krongäster. Ja. Och alla kamraterna uppe i logerna håller på och byter om och fixar till sig till nästa. Då känner man sig jävligt liten och ensam. Ja, jag förstår det. Och det och därför att då, om man liksom missar då, va, då får man fixa upp grejerna själv. Det byter vi glaset i örat. Mm. Och dessutom hade jag såna här dojor. Ja, de var fantastiska. De hade byggt det. Det var på den tiden det var platådojor, va? Ja. Och platådojor var väl så här när de var som max. Men och då tyckte alltså tag då tyckte det var så jätteball. Ja. Om man skulle ha ännu högre. Så jag hade så här höga dojor. Jag var lika lång som Tage. Ja. I första akten så stod vi i en lång kö så här. Och då stod jag och pratade med Tage så här. Och så hade jag Gösta Ekman här nere och klappade honom på huvudet. Dojer utrustade de med mig. Jag vet inte om du har såna dojer i det här klippet vi har där du skojar med ett radioprogram som fortfarande går och är mycket att... Jo, det är de dojerna. Är det de dojerna? Okej, okay, då kommer dojnumret Tellemar här. Tänk att ni har pratat med Hasse Tellemar. Hur är han att prata med? Jo, han är varm och mänsklig. En farbror till mig har sålt ett par golfbyxor till Lars Mattsén. Vad sa han sen? Jo, sen sa han Skebokvarn. Skebokvarn? Ja, han riktigt röt ut det där. Min gamla morfar som bor hemma hos mamma och pappa. Han blev så rädd så att han fick någonting åt hjärtat. Nej. Ja, det var det här stönandet man hörde i bakgrunden. Just det, precis. Det var morfar det. Ja, i alla fall så. Sen så sa Hasse Tellemar så här. Skebokvarn, vad gör man i Skebokvarn en sån här dag? Och jag var ju så himla nervös, va? Så då sa jag att det regnade lite, va? För det hade jag i alla fall lövat mig på då. Ja, och då blev det alldeles tyst. Och så sa han, jaha. Ja, jag hade just tänkt fråga hur det inte vädret var, sa han. Så blev det alldeles tyst igen då. Och sen sa han, nej, nu ska vi övergå till frågorna. Åh, tänk att ni har pratat med oss i Tellemar. Ja. Och så sen då, så fortsätter han och säger så här. Är ni beredd? Och så bröt han kuvertet och ställde frågan. Vad heter danske kungens drottninggjorda dotter? Ja. Jag blev alldeles iskall inuti. Har ni förstått frågan, sa han. Hade ni förstått frågan? Nej, det hade jag inte. Men då sa han så här. Vad heter den person som uppehåller regentskapet i vårt södra grannland? Och då, va? Då tecknade jag till mamma och pappa och slog upp i uppslagsboken som vi bara har ett band av. Och som vi har fått gratis och som bara går från A till A-pollon. Och där... Där så hittade mamma en kunglig som hette Albert. Och då sa jag det. Albert, sa jag. Nå, sa Hasse Tellemar. Jag ska hjälpa er lite på traven. Det börjar med Ma. Malte, sa jag då. Nej, sa han. Inte Malte. Det är frågan om en kvinna. Malta, sa jag. Nej, sa han. Marga. Margarin, sa jag då. Nej, sa han. Margaret. Och då, va? Då chansade jag. Och så sa jag, Margareto. Ja, sa Hasse Tellemar. Det var nästan rätt och det här var en trippelchans och det ligger 3 skivor i potten. Och när han hade kommit så långt, va? Ja, då var jag fullständigt slut.
Allting, det, liksom, det bara snurrade runt för mig så här. Och så hörde jag precis som liksom mitt tycken så här. Skebo kvarn, det ska vi fira. Slutsiffra 5, Pekka och Bibi. Bit för bit, Alicia och Olle, hallå hylan. Medan vi väntar på skivan så sätter vi på Mona Krantz. Alltså, jag har faktiskt talat med Hasse Tellemann. Du är ju... Hur fan kan de kalla detta för en ointelligent kropp? Jag tycker det är väl något av de mest intelligenta små kroppar jag träffar. Ja. Hur upplevde du Hasse som regissör jämfört med Affe Sjöberg och Ingmar Bergman? Hasse var ju regissör. Affe var ju faktiskt på Berg. Ja. Ja. Jo, och självklart då var Erland Josefsson chef. Ja. Och Affe ville ju att jag skulle komma tillbaka till Dramaten, för han tyckte verkligen att jag var ute och cykla. Ja. Och genom att spela revy alltså? Nej, men det var ju bara själviskhet. Han ville ha mig till. Jaha.